skulle jag ta tröst Marie. Och så satt hon mitt i sängen, så tänkte jag att jag var på höjre sida. Mortis. Nej. Mortis. Oh, ja, ja. Mortis i sängen. Och så, dish, och så var det en sån kista som jag sparkade till. Och så mitt Marie och le. Och så tänkte jag, oh, herregud. Dåligt röstning, men jag har sett något på andra sidan. Så, knäff, säger jag. Så sa jag med en sån knapp. Och så sparkade jag i sängen. Långt. Det är en... Den gick.